Tjena och välkomna tillbaka till kanalen. Det har varit ett sjukt långt uppehåll och det ber jag lite om ursäkt för att det var inte riktigt meningen. Jag hade ju ambitioner på att göra kanalen jättestor med jättemycket grejer liksom. Men det kom massa grejer emellan så att det är sånt som händer ibland, så jag tänker jag ska inte gräva mig så mycket över det. Så tanken nu är att kanske ta upp tråden lite där jag tappade den sist och fortsätta på spåret. Jag har fått lite hjälp den här gången med att komma igång, så att det kommer jag ta lite längre fram här nu. Sen vad det innebär, men det är väldigt, väldigt trevligt för mig i alla fall, så att det tackar jag så hemskt mycket för. Så vad kan vi förvänta oss nu då som kommer komma? Jo, men lite samma tanke som sist, att jag skulle plocka upp mer fiske och hela den biten, även mycket flugbindning, ganska mycket fokus på kust fortfarande, men även en hel del annat, tänker jag. Lite större streamers för strömmande vatten och även sjöfiske och sånt. Så att det kommer. Jag har fått tillbaka en kompis. Jag har kommit ner tillbaka till västkusten igen. Henke Wallberg från Scandi Fly Guides är numera bosatt i Göteborg. Så att vi har väl pratat en hel del om att vi ska... ja, vi har lite sköna planer i alla fall. Så att det tänker jag det kommer. Vad är mer på gång då? Jo, men det är rätt mycket. Stort fokus snart kommer väl vara på tanken att köra kanalen med en inriktning för nybörjare helt och hållet. Folk som vill börja binda flugor. Och framförallt liksom för kusten, för det kände jag när jag började att jag hade lite avsaknaden av att det inte fanns så många videos som tog upp vilka material funkar, vilka krokar, städ, vad får man för pengarna för städen. Det är ju jättemycket olika grejer liksom. Vad klarar man sig med? Vilka material är vettiga att börja med? Verktyg tänker jag gå igenom en hel del, för det finns ju en uppsjö. Vad är bra och vad är dåligt? Alltså, det är lite sånt som kommer. Så att håll utkik efter det om det är tankarna på att liksom börja, eller rekommendera folk. Om folk är på väg in så kan ni gärna rekommendera sen när det har kommit ut lite att det kommer komma upp som sagt. Så att. Men det vi ska göra idag är att binda en fluga som jag har haft grymt bra fiske med innan. Denna lilla baitfishen. Den här versionen är den versionen som var innan. Lite varför jag gör den här videon nu är för delvis visa hur man kan göra liksom en schysst baitfish-imitation, men också visa er den nya versionen där jag har adderat lite material för att göra flugan mer hållbar. Den här är uppbyggd utav bara shimmer fringe. Shimmer fringe är ett fantastiskt material, men det håller inte för så många fiskar. Jag har en fluga liggande här någonstans. Här. Så här ser den ut efter ett tag. När den har blivit lite tuggad på. Så det tanken är nu då att binda en fluga som kommer hålla betydligt bättre. Och det tror jag att jag har lyckats med nu genom att addera delvis lite bucktail till flugan. Och sen även lite ripple ice fiber. Den här är i färgen Minomix. Och det är för magen, så det tycker jag, det är väl dem då. Sen är det vanliga materialen är shimmer fringe i just Minomix som underkropp. Och sen lite beroende på då, de gamla versionerna band jag med en blå, lite djupare blå färg, och den tycker jag är jättetrevlig. Men idag tänkte jag att vi skulle binda den med en så här lite olivaktig färg. Jag har även slängt till en långfibrig flash. Denna är från Jensen. Jag vet inte vad den heter faktiskt. Men jag hade nog gått och köpt Shimmer Fringe istället. I Salmon Pink eller någonting.
Detta är bara vad jag tar, vad jag har nu. Så att... Tråden vi binder med idag är en juni, monotråden. Och det är en fine clear. Så att det är den. Sen har jag faktiskt hittat ett sjukt bra UV-lim nu. Raids Up heter det som jag kör på nu. Är ett UV-lim som är jättelätt att jobba med. Det är ett härdar typ direkt och blir helt kladdfritt. Det är faktiskt det bästa jag har testat hittills. Så jag har nog testat alla UV-lim skulle jag säga. Så det kan jag verkligen, verkligen rekommendera. Jag kan också rekommendera lampan. Raids Up-lampan. Den har en laddare. USB-laddare. Och grejen är så här, det som är så trevligt med den är att ni, om ni sitter hemma och binder jättemycket flugor och är rädd för att våglängden liksom, eller att den ska tappa batteri, så plugga in den bara i en USB-sladden och så till ett vägguttag. Så funkar lampan precis lika bra, bara att ni får full styrka på den. Så att det är någonting jag kan rekommendera. Jag hade en lampa innan och den var skitbra. Men den åt verkligen batteri. Så att det blev dyrt i längden. Lampan var inte jättedyr, men batterierna kostade... Jag tror de kostade typ 60 kronor styck. Och det tar två batterier varje gång. Och de håller ungefär, om man kör mycket, liksom en 2-3 veckor. Och sen är de slut, så att... Det är lite ohållbart för mig det i längden, så att men jag tänker i alla fall att vi tar och binder den här nu, så kan vi väl köta lite mer sen då. Så jag tänker bara att vi hänger in en ny krok istället. Kroken jag binder på nu är en Arex NS122 Light Stinger i storlek 8. Glömde också nämna att vi kommer sätta ett par ögon på den, och då är det flat eyes, alltså vanliga 2D-ögon. De här är nog, kan tänka mig att de är, vad kan de vara, 2,5-3 mm, någonting sånt. Ja, vi kör igång då. Så kommer ner här då, så tar vi och startar flugan. Jag startar tråden ganska långt fram. Den går hela vägen ner till krokspetsen. Så backa tillbaka den hela vägen. Detta för att lägga en bra grund nu för undervingen utav bucktail som vi ska köra. Ni kan komma upp här igen så ska jag visa. Nu ska vi ta ut pytte lite fiber av bucktail. Jag tänker mig kanske en liten tuss någonstans runt så. Så blir det bra. Någonstans runt där. Håll i topparna på den och så tar vi ut de här. Den här flugan är tanken med flugan då, eller så som jag haft den innan, är att den har varit jätte lätt dressad för mig. Och det tänker jag att jag ska fortsätta ha nu, så att vi kör den ungefär, bind in den ungefär 3 krokskaft utav på 3 krokskaft. Putta upp materialet så att det ligger på toppen här. Utav flugan. Utav på krokskaftet. Håll tillbaka materialet när vi jobbar med det nu, så att ni avancerar bara genom att föra fingrarna lite bakåt. Lugnt och sånt, så att vi inte bråttom med detta alls. Så. Klipper vi av det överflödiga. Här. Går vi tillbaka fram. Snabba. Och så tar vi lite Ripple Eyes Fibers. Nyper ut en liten bunt. Typ så. Blir perfekt. Nu arbetar vi med materialet lite så att det håller sig. Så binder vi in det ungefär lika långt som bucktail-håret. Tar vi det där. Och så ser vi till att det här kan ni putta ner lite runt krokskaftet så, för att få en fin kropp på flugan. När vi limmar sen så kommer det se väldigt trevligt ut. Lindar vi tajta törn.
på viker tillbaka den. Fångar upp fram och så lite snabbt tillbaka bara. Se till att få en jämn och fin kropp. Så. Ska vi ta ut lite shimmer fringe. Nu kommer, jag vet inte om ni ser det här, men hela den är som liksom en liten karta så. Som är, känns som att den är liksom ihopsmält eller laminerad ihop. Så vi tar och klipper en liten remsa. Så. Så pass tar vi ut. Här är rätt schysst dubbing. För de som vill ha. Jag tycker att det här är ganska lagom material. Ska vi binda in det här bak och fram på kroken. Så då vänder vi på kroken. Så pass. Och så sätter vi den tillbaka lite. Lägger vi ett trådvarv. Rättar upp den lite. Så. Binder ner tills vi kommer till den här laminerade lilla mattan som kommer här. Klipper av den. Vrider tillbaka upp. Så ska vi lägga in den här lilla oliva. Nu är det lite olika längd här så att jag försöker att ta de fibrerna som är lite längre. Så då klipper vi en liten tuss där också. Det blir ganska bra. Tar det ut. Den här binder jag in lite längre än undervingen. För att jag vill att flugan ska få en bra tapering. Två snabba. Så. Tar lite av det här Salmon Pink Flashen. Så. Och vi pratar väldigt, väldigt, väldigt lite. Så pass ungefär. Jobbar lite med den också så vi får ut en så bra längd på den. Lägger den. Tar ut dem absolut längst. Så lägger vi den ungefär lika lång som backtailvingen. Så. Så pass. Då delar vi de här. Lägger vi övervingen först. Ta trådrull så trådrullhållen kommer på andra sidan här. Det är lättare att plocka upp undervingen. Då ser vi till att försöka sprida den så att den kommer ganska jämnt på varsin sida av krokböjen och krokspetsen där. Så. Så lägger vi några trådvarv så att vi får materialet tillbaka. Så. Nu ska vi avsluta binddelen av flugan. Så är det bara limningen kvar. Jag kör av gammal vana 2 whip finish på flugan. Det är inte jättenoggrant nu när ni ändå ska limma flugan egentligen. Jag kan göra så med stråna så sticker lite. Så. Lägger vi fram den. Nu ska vi limma flugan. Och då börjar jag med det tunna överlimmet. Och det gör jag bara för att det flyter ut ganska bra. Och är lätt att jobba med tycker jag. Men på den här första delen nu för att nu vill jag liksom bara att det ska sjunka in och göra en solid grund för resten av limmet som kommer komma sen. Så att vi jobbar det på bägge sidor och ser till att fibrerna är där ni vill. Och det gör ni genom att nypa dem lite så här med fingrarna. Släpp lite där så. Tar vi nytt tag här under. Lägger vi på ett lagom lager. Vad det nu är. Men ni förstår när ni har gjort några stycken. Ett lagom lager är det som håller liksom allting på plats. Så ser vi till att få ungefär den profilen vi vill ha på flugan.
Den är där. Så tar vi våran lampa och så belyser vi flugan. Så. Rättar vi till om det är några fiber som sticker lite. All världens väg, för att de kommer bråka med er sen. Var så säker. Så. Så tar jag mediumlimmet nu. Det är lite mer trögflytande än vad det andra är. Så att det jag gör nu är att lägga en liten klutt på varje sida där jag vill ha mina ögon på flugan. Ögonen får ni sätta lite vad ni vill. Det är fritt val här, men jag sätter mina inte precis vid krokhuvudet utan en liten bit ner på kroppen. Anledningen till varför jag gör det här nu med UV-lim är för att jag tycker att det nästan blir bättre än vad det blir om jag kör med superlim. För det är lite lättare liksom att få dit det och det blir inte riktigt samma sak. Superlim, om du får det på ögat så får ni en liten vad ska man säga, det blir som en liten en annan färgning. Lite grövre liksom, och det kommer synas sen när den limmar, så att UV-limmet gör inte det. Vi lägger den andra klutten precis på andra sidan av flugan. Ursäkta. Så. Tar av den. En rolig grej som jag märkte utav RaidSap-limmet också, det är att det blir ju mest optimalt givetvis om ni har den lampan som är till, men det här är rätt intressant. Det härdar faktiskt väldigt, väldigt bra med typ alla lampor egentligen. Så ni behöver inte köpa en dyr lampa om ni redan har en lampa. Tror mig, ni kommer vilja köpa den lampan ändå när ni har testat den, för den är skitbra. Men liksom om ni har en lampa som ni har köpt till så behöver ni liksom inte springa till första bästa butik och köpa. De kostar lite pengar, men ni sparar in det batteri, tror mig. Jag lägger gälar på min fisk. Både gälar och ögon tycker jag är en viktig detalj. Jag tror att fisken har det lite som en om att de tar sikte på det liksom någonstans. Så att det är viktigt för mig. Vill ni inte ha det, så skit i det. Det spelar inte så himla stor roll om ni inte tror på det. Det viktigaste är att ni tror på flugan ni ska fiska med. Jag tror inte på min fluga om inte den har ögon på. Nu lägger vi det andra lagret. Och känner ni att ni är lite osäkra om ni inte har gjort det så många gånger, så kläna inte på för mycket lim nu. Utan hellre några gånger med lim än att liksom övergöra det och så blir det fel. För det gör rätt stor skillnad. Och ta det lugnt. Och då får du när du vill. Så. Det är ganska bra. Jag kommer gå på med ett lager till. Jag roterar städet nu som ni ser för att få limmet jämnt fördelat. Sen belyser vi bara när vi känner att det ligger lite där vi vill. Sitt nu inte med lampan bakom örat och lys. Det hjälper liksom inte. Utan se till att få lampan dit där limmet är. Och belys det. Ja, men liksom någonstans runt 5 sekunder. Inte så mycket mindre liksom. För då kommer inte det här där. Det tror jag, det spelar ingen roll vilket lim du har. Inget lim härdar på 1 sekund. Det spelar ingen roll vad tillverkarna säger. Det är den bistra sanningen. Faktiskt. Så.
Vi är snart färdiga. Gör inte för mycket lim på undersidan av fisken. För att det som händer då är att krokningsegenskaperna minskar. För ni får för mycket material i vägen. Och ni upptäcker att det inte krokar så bra. Det fina med UV-lim också, det är ju att man har god tid på sig. Man behöver liksom inte stressa med att härda limmet, utan man kan ta sin tid och verkligen få det dit man vill. Så roterar jag lite sakta för att få det jämnt fördelat. Och så belyser vi. Kan man ta så god tid på sig att titta. Nu ser jag att den är lite tjockare på den sidan än vad det är här uppe. Men det är ju inte mer än att man bara lägger dit lite lim. Här på den här sidan. För att få profilen som man vill ha den. Så. Och så lyser vi. Och ett par 5 sekunder någonstans. Sen är det viktigt också att låta limmet få tid till att vila. Så låt det vila ungefär 5 sekunder också. Nu kan man ju då justera de fibrer man tycker sticker lite hejsan svejsan. Men grejen är så att det är inte hela världen, för det kommer att justera sig själv sen när det kommer i vattnet. Men jag tänker att vi gör väl ett fint försök för att få den någorlunda bra på videon nu när vi ändå tar oss tid till att binda den. Så någonstans. Ursäkta att jag är återigen lite förkyld, men det känns som att det är de tiderna nu. Ja, där har vi den. Den flugan som har faktiskt funkat sjukt bra för mig. Det sista. Den fiskar fantastiskt så fort alla små betesfiskar kommer in. Det blir lite varmare i vattnet. Ni kan gott fiska den med sjunklina. Efter djupranter och så vidare. Det tror jag absolut inte fel. Jag kan tänka mig att den går, jag har kört den på både makrill och havsöring. Båda tar den som det inte fanns någon morgondag. Jag har fiskat den sakta, jag har fiskat den snabbt. Så att det spelar inte så stor roll hur ni fiskar den. Viktigast är att ni inte tar för mycket material bara, utan låter den vara ganska sparsamt dressad. Då tycker jag ändå att den simmar absolut bäst. Den verkligen är super, super transparent och fin i vattnet. Så att, ja, den är sjukt bra fluga. Tycker verkligen att ni ska testa den. Ja, vi får se om bakteriebariationen håller bättre än vad den andra gjorde, men det har känsla av att det gör det faktiskt, att det ska bli kul att testa den nu här i år igen. Kör gärna som sagt Arex NS-122 Light Stinger. Det är nog faktiskt en av mina absoluta favoritkrokar överlag. Jag tycker att den är superbra och den funkar skitbra till väldigt, väldigt många olika typer av mönster. Både till räkor och den funkar. Ja, den funkar bra till allt. Jag tycker den är alltid allokrok liksom. Jag tycker att den är, för de här typen av flugor så tycker jag att den är bättre än till exempel den Curb Gammarus-kroken som är som jag ser oftast folk binder baitfish på, som är stort krokap och kortskaft. Jag gillar NS-122 nästan bättre för det. Jag tycker att den är, som sagt, jag tycker den krokar bättre. Jag upplever att det blir en bra profil med den långa krokskaftet då. Så det är trevligt. Som sagt, håll ögonen öppna nu på kanalen. Det kommer hända mer. Tycker ändå att jag börjar få till lite nu med filmning och sånt. Så att, men är det någonting ni stör er på eller tycker att jag kan göra bättre, så kommentera gärna. Följ kanalen som sagt, för det kommer, får jag den som jag vill så tror jag att den kommer bli bra. Fiskefilmerna kommer vara mycket tips och tricks. Framförallt ut med Henke och även Kalle Eklind som jag fiskar rätt mycket med. Så
båda har otrolig kunskap när det kommer till kustfiske och även tort och annat. Så det blir kul att följa med. Framförallt, jag tycker det blir kul att hänga med Henke också för att få guideperspektivet på hur man tänker kring vattnet. Och det hoppas jag kunna dela med mig till er. Sen har jag en liten plan nu på att göra en, efter jag har varit inne och läst en hel del på forumen, så tycker jag att det verkar som att det finns ett behov också av att göra en, inte en serie, men i alla fall ett avsnitt om hur man klär sig rätt för kusten. Vilka material ska vi ha under våra varor och sånt, för att inte frysa ihjäl. Inte helt lätt att veta kanske om man inte som jag är en inbiten friluftsräv. Och ute i vått och torrt. Ja, men det är väl ungefär det. Så att gärna gå in, gilla, kommentera, följ kanalen. Det är flera som har gjort det redan. Det glädjer mig jättemycket. Så att, och på återseende då. Med, ja, kustflugsmönster, flugbindning. Flugbindning för alla. Ja, det är väl det. Ha en fin söndag nu. Det ska jag. Så hoppas att den här kommer upp alldeles strax. Ha det gött.